Är du tävlat på kardio? Sådär. Det är jättefint för det. Mer på kardio än på abs. Är du mer tävlat på kardio än på abs? Mm. Oh, men det går ju typ på 5-10 minuter. Eller hur länge tänkte du köra, Mar? Inte länge. Nej. Det var... promenera, gå in, gå ut. Ja. Okej. Okay. Ja, typ crunches. Och sen ska vi till stranden. Nej, sen måste jag laga lite mat faktiskt. Och sen ska vi till stranden. Och sen ska jag vinna i minigolf. Det kommer du inte, men... Det kommer jag. Alltså jag ser fram emot sen när vi kommer spela in och jag har vunnit. Jag ser fram emot din besvikelse och din aggression när du kommer att passa klubban. Det kommer jag inte. Jo. Nej. Du sa igår att du var dålig på minigolf och jag vet att jag är bra så att det... När spelade du minigolf sist? Ja, jag har spelat ganska mycket minigolf, jag sa ju det. Ja, ganska mycket, men då kan jag säga att men jag har simmat ganska mycket. Inte fan är jag duktig för det nu. Jo, du säger ju att du är. Jag är liksom, jag är okej, men jag är... Jag hade inte gått upp mot någon liksom, annan som kanske simmar och är duktig och vunnit. Det är ju skillnad. Mycket, många saker har ju förändrat. När spelade du minigolf sist? Mm, jag vet inte, något år sedan kanske. Något år sedan? Mm. Ja. Så. Och du på campingen 05? Mm. Undrar om det inte var ännu senare. Ja, exakt. Men jag är naprapat, jag vet hur min naprapat han leder. Knäckhandledarna liksom, jag har en bra känsla i det. Vi säger så. Jag kan ju banorna också. Jag har ju fördel. Ja. Jag vet hur man liksom ska lägga upp det. Jag jobbar bäst under press. Ja, okej. Vi får se. Upp med dig nu. Upp med dig. Tonight.
Men geni som jag är, så har jag tvungen att gå fast upp min axel igen igår vid de jävla axelpressarna. Men jag hoppas att det fick en bra show. Nej, fan, jag måste bli smart alltså. Och problemet med axlar slash skuldror, det är som regel att smärtan kommer alltid dagen efter. För att när du är liksom uppvärmd och varm och du har väldigt mycket pump i främre, mellersta och baksida axlar, så känner du inte riktigt av hur rotatorbiffen fungerar och om den är överbelastad. Och det är det som jag märkte när jag kom hem och blev varvade ner, och i natt var det inte så jättetrevligt. Men pinnen är era bästa vän, grabbar. Gör det jag har gjort nu. Jag garanterar att det kommer hjälpa. Om ni har möjlighet, kom förbi inom mig eller någon annan terapeut. Det kommer hjälpa sjukt mycket mer. Jag får kalla in Sara snart. För att behandling plus pinnen. Life is safe, man. Om ni såg på den här sista här, den här appsmaskinen. Vi hade mycket markare ut, så jag körde den väldigt mycket innan. Och jag märkte liksom att den blir dubbelt så tung, dubbelt så effektivt om du inte hakar fast benen. Utan jag kan fokusera på att göra all kraft med magen. Och inte automatiskt om du hakar fast benen, hade du fått lite häft på att göra på köpet. Testa om ni har den. Ja, nu måste vi fortsätta promenera, liksom. Det var halva cardion hit. Nu måste vi gå tillbaka hem. Det gör man ju inte, om man inte vill ha torr mat. Ja, men det handlar om att vara tidseffektiv och få i sig det man ska äta. Och i och med att räkna... Inte att det ska vara gott. Allt är gott på diet. Men i och med att jag räknar lite fel på clean food matlådor, så får jag fixa lite mat idag. Och vi är i Arvika, och jag vet inte om Arvika är ingen hamnstad, men skitsam. Är det? Perfekt. Då har vi temat fisk. För att jag tycker om fisk, jag tycker om det. Det ser sig riktigt bra liksom, i magen på mig. Och om vi inte ska träna, så ska vi ändå köra lite lägre på Carlsen. Så då är det bara att egentligen
Jag köpte 500 gram rödspätta. En fisk jag körde jättemycket innan. När jag lagade min egen mat. För 15 år sedan. Nej, inte 15 år sedan. Och lax. Jag har dem så här. Nej, kolla lugn. Nu ska jag visa hur man gör det här. För det vi kommer använda oss av är att rödspättan är en rätt... det är ju en vit fisk, så den är ju liksom en torr fisk. Men den är väldigt tunn också. Så att de kommer vi lägga på bottnet. Det är därför jag sa att vi behövde typ en så stor plåt som möjligt. Och så kommer du lägga laxen emellan. Jag kommer lägga laxen ovanpå. Okay. Och så kommer liksom fettet från laxen koka rödspättan. Och det är som Tetris, liksom. Det gäller bara att pussla ihop så att fisken... Och du har ingen krydda? Nej, jag saltar efteråt. Sådär. Så kommer vi med laxen här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3. Det är 250. Och så här ser det ut just nu. Innan vi kör in i djungeln. Det är 500 gram rödspätta, 400 gram lax och det här kommer att delas upp till fyra måltider. Så allt det här, det är fruset just nu, in i ugnen, satte ugnen på max egentligen. Laxen är högst upp och den som egentligen kommer att ta längst tid. Men jag tycker om min lax när den är lite typ åt det råa hållet. Medan rödspättan som är längst ner, den är väldigt tunn så den blir klarare. Och rödspättan gillar jag när den är lite mer knaprig. Så det blir en perfekt kombo det här. Så nu kör vi in med den i ugnen. Havregrynet är klar här. Lite ägg. Vilken fest. Och du har ångest och du vet inte vad du ska äta. Ja. Ja. Lyxen med att inte vara på diet. Ja, så inte nog med att, liksom, att du påstår nu att du ska vinna i minigolf. Du är ju helt övertygad om att jag har ljugit ihop. Att jag har varit simmare en gång i tiden. Alltså tävlingssimmare. Jag säger inte att du har ljugit, men det finns ju inga bevis. Men vi levde inte en Instagram-liv på den tiden. Det fanns inga mobiltelefoner, det fanns inga kameror. Det finns gamla bilder någonstans. Och medaljer, men de är också borta. Jag har ingen aning vad morsan har gjort med dem. Jag har ingen aning. Och sen hon fick se en bild. Det finns i hela den här karriären under simningen. Så finns det en bild som är så här proffsigt taget. Som är den enda som har sparats. Som, på sidan där man inte ser att det är du. Som ligger uppe. Liksom, det är inne i mina föräldrars rum. På studion uppe i Norrland. Och hon säger, det kan vara vem som helst. Varför i blåa fan skulle min mamma ha en bild på en random jävla simmare? Men hon kanske tyckte om simning. Nej, det gjorde hon inte. Och det gör hon ännu inte idag. Men vi ska göra så här. Vilken dag du kan få dig om du vinner minigolfen, vilket du inte kommer, och du får visa att du kan simma. Du kommer ju få ha sån hybris. Det handlar inte om jag kan simma eller inte. Det är en stor jävla skillnad på att kunna simma liksom lite hundsim och vara en tävlingssimmare. Ja, och jag tror man ser väldigt tydligt. Ja, men jag tror att jag också kommer se det med en gång. Det var dock 15 år sedan och cirka 40 kilo sedan. Men fan, nog sitter i ryggmärgen, det är jag övertygad om. Men vi ska göra så här. Vi ska liksom ställa en poll på Instagram, se hur många. Håll här, ta hand om det här. Nu jäklar alltså, nu ska vi göra det. Vad ska du skriva? Jag ska fråga dig vad de tror. Så här är det. Johanna, min kära flickvän här, hon vägrar att hon tror att jag har varit tävlingssimmare. Så nu ställer jag frågan till er, ni får rösta här. Tror ni att jag ljuger? Hon tror att jag ljuger. Eller tror ni att det är upp till bevis idag. Vad tror ni? Nu får vi se vad Instagram säger. Ja. Matchen om prestiget är igång. Ja, vi har kommit hit i några banor djupt. Typ snart halvvägs och det är klart om vi ska ha tur nu. Jag har precis på det här hållet tvungen att slå in 7 slag. Och det här är hennes fjärde slag som går nu. Nej, det tredje. Tredje till och med? Okej. 4 går där. Nej.
Vad gör du? Femman går. Men tyst. Jag får fem om jag sätter den nu. Ja, jag ser så. Femman går. Sexan går. Men tyst. Sex slag. Bättre än dig i alla fall. Så. Ja, med ett slag. Ja, det spelar ingen med ett slag. Du fick inte igenom den. Jag fick igenom den, men sen fick kom jag fick igenom den, men sen kom du på någon jäkla regel om att om den ramlar utanför så räknas som extra slag. Ja, fast det kommer alla andra att veta också. Ja, ja, okej då. Bra. Vi får se. Det här är tajt i alla fall. Det är tajt. Det är i alla fall inte den överkörningen hon sa hon skulle hända. Så att ja, jag tror att det är han som har försökt med en plagg innan dagen är slut. Det var årets första då var klar. Det var kallt till en början. Men sen gick det bra. Inga problem. Vad tycker du, babe? Är du nöjd? Ja, du kunde ju simma. Men du var inte så snabb. Tänker du erkänna att jag kan simma? Ja, du kan simma, men du var inte så snabb. Okej. Ja, jag sa aldrig att jag skulle vara snabb. Nej, men jag såg ju tekniken. Den var ju där. Men... Du såg att det finns någonting i ryggmärgen? Ja, ja, men tack. Du var inte så snabb. Nej, jag trodde elitsimmare var snabba. Du trodde elitsimmare var snabba? Ja. Jag har inte påstått att jag är elitsimmare idag. För 20 år sedan var jag där kanske. Ja. Nej, så det är bra. Så vi fick det avklarat. Att jag har simmat. Och så har jag lovat Johanna att vi snackar eventuellt om att åka iväg på solsemester nästa år. Och då ska jag försöka ta tag i det liksom. Vi ska vara borta i 14 veckor. 14 dagar. I wish vi kunde ha varit borta i 14 veckor. Men 14 dagar, då ska jag faktiskt försöka ta tag i det och hitta en pool och i alla fall få ner tiden lite. Så hon kan se lite spona dagar. Annars, minigolfen. Vi kan säga, jag vann, men innan hon klarar så liksom jag blev sjukt trött. Och då sa jag till henne, jag kommer nog förlora det här. Så. Och det tror jag att hon slappnade av. Och därför vann jag. Var det typ så det gick till? Du tappade allt fokus efter de tre banorna, det var inget kul. Inte efter tre banor, inte efter nio banor. Av mitt minne om minigolf så... Jag svär, jag trodde inte det var 18 hål och jag trodde inte det skulle fan ta 2,5 timme heller. Det tog lång tid. Det tog lång tid, så jag var helt slut. Men i alla fall, vann med 2 slag. Så en lika dag vann i minigolfen och Johanna tror att jag kan simma. Morgon från ett grymt soligt Arvika. Sista dagen här idag på den här weekendresan. Igår blev en lite spontan utekväll. På Olsons brygga, det är tydligen när man hänger här i Arvika. Och jag drack Pepsi Max. Köpte drinkar och shots till Johanna. Och hon var lite sleten i morse. Lite sleten. Men nu så har jag tagit min morgonpromenad. Som vanligt. Jag sov lite längre idag för vi gick och la oss senare. Och nu ska vi väl äta matlåda. Kanske 2, men antagligen bara 1. Iväg till gymmet, köra rygg. Och så sätta sig i bilen och... köra tillbaka mot Göteborg. Så rygg. Jag tror att det är klastervecka. Nu den här veckan. Som jag har bestämt mig för. Jag tror vi kommer att köra på det. Så att alla er som har undrat hur man gör en riktig klasterset. Nu kommer ni att få se det. Så häng med på det. Så ses vi. Känns bra nu. Jag har jobbat rätt hårt med pinnen både igår och idag. Så jag säger till dig grabbar, axelsmärtor, skuldersmärtor, pinnen. Men du skattar aldrig pinnen. Så du inte har någon terapeut du kan gå till. Rygg idag. Jag har egentligen
Mina ryggträningar består av två olika pass som vi varierar vecka efter vecka. Sen som Magnus på sig där. Vi kommer idag att köra lite annorlunda. Mest för att vi har möjligheten att göra lite annorlunda saker. Inte för att det passet jag kör inte det mest effektiva för mig. Men med en och mellan rum är det bra att testa runt lite. Intensitetstekniken, den förblir. Inga konkreta där. 8 reps följt av 4 stycken clusters av 5 reps. Så let's keep it going. Nu kör vi. Att tänka på. Jag vet inte om ni kommer få med det på filmen, ni ser det. Men om ni ska köra reverse grepp, som jag kör nu på den här. Kolla om ni kan hitta en sån grepp som jag använder mig av, som en sån här Z-grepp. Så mycket bättre för dina handleder. Och så mycket enklare att få grepp. Och sen, om du kör med dragremmar, så behöver du inte hålla på ditt liv, utan jag släpper ju tummen, släpper pekfingret och bara håller så här. Så jag verkligen kan fokusera på att dra med ryggen. Övning nummer 2 är T-bar-roda. Jättebra med sån där ställning där. Jag har verkligen velat köpa en sån där länge. Vi har bara inte kommit till skott. Plus att när jag tränar med Magnus utan bara fotar där bak. Men skönt med nummer ensam. Värt att tänka på när jag kommer till den här övningen är att ta gärna god tid på er att hitta vikten. Och hitta framförallt var någonstans kraften går igenom. Här är det väldigt annorlunda, för att på Saint Aaron, så förutom att vi har metallplattor bara för att det ska vara coolt, så är de här plattorna väldigt tunna, vilket gör liksom att oberoende hur många plattor jag sätter på, så kommer tyngdpunkten alltid vara väldigt nära mig. Här liksom, också med de andra flesta gymmen, är plattorna lite bredare. Därav för varje platta du sätter på så förflyttar du tyngdpunkten framåt, och därför måste du hitta liksom var någonstans går kraften igenom. Och beroende på hur du ställer dig, beroende på vilken vinkel du har på kroppen, kommer man träffa olika delar av ryggen. Så tänk på det. Så det här är egentligen lite lättare än det jag brukar köra på i vanliga fall, där borta i Göteborg. Men det kommer kännas mycket tyngre, för att tyngdpunkten är bara så annorlunda. Och jag kommer också få en annan stimuli på grund av det. Sen bonus på köpet. Skivstången här, den är inte ny, den är lite sleten. Så att den här glider liksom på metallen. Så att där får man hoppas på det bästa. Nu kör vi.
insåg precis att kameran inte filmade rod i smittmaskin med dödstopp. Så rep ni hela vägen, stanna. Och det var tråkigt. Det är en av det jobbigaste skiten för dagen. Men så är det när man är one man show och inte kan ha Eddie med sig hela tiden som filmar. Men i alla fall, gjorde väl typ två feeling sets, liksom bara uppmärksam och hitta vinkeln och så. Och sen, det är 120 om man ska räkna så. Jag vet inte fan hur man ska räkna med smittar och så. Men det är 220 runt 10 på varje sida. 8 reps, 10 sekunder, 4 stycken 5 år. Och det kändes. Testa hemma och verkligen lägg fokus på att det blir en död stopp så man inte studsar utan går ner, boom, och så rep, boom, rep, boom, rep. Slutet. Alla goda ting måste komma till ett slut. Och vi är här på sista övningen. Och sista övningen och träningens höjdpunkt. Marklyft 10x10. Håll vilan kring minuten 1:30. I början går det snabbare. Mot slutet går det lite långsammare. Inga crazy vikter. Självklart inte, men utan mest bara jobba in rörelsen, jobba in hela den posteriora kedjan. Tänk Christmas tree, tänk liksom ihop med skuldbladen och ha roligt. Och så det som lite korre på köpet också, måste jag ändå säga, lite crossfit-aktigt. Så, nej fan, slut snackat, tiden går, sexan går. Fyra dagar här i fan. Alltså den här solen tar koll på mig. Men efter fyra dagar här i härliga Vika så är det dags att börja röra på sig. Vi packar bilen, packar väskan, ska in och hämta resterande matlådor som vi har under resan hem. Och vi ska bara beta av lite lätt shopping. Och plus att Johanna vill göra en liten grej som har med bild och minnen att göra. Så det ska vi också fixa.
Men annars, 4 härliga dagar i Arvika. Det är nice här i Värmland. Värmland. Jag tycker om Värmland. Jag tycker om små byar och sånt. Jag är ju själv från en liten by och så. Och vädret har varit helt bananas bra. Jag har bränt mig så in i helvete. Men bättre än regn och grå väder. Så nu väntar vi in damen som också packar. Lägger in hennes grejer. Och så bär det av mot Göteborg. Low pro tip. Vänd den upp och ner. Vad ska jag vända den upp och ner? Om du vänder den upp och ner så har du bättre, mindre skak. Upp och ner? Även när jag går. Framåt. Ja. När du går framåt, håller den upp och ner. Okej. Så stabiliserar du bättre med kroppen. Pro tip. Pro tip från, från Mr. Bilal. Du ska faktiskt vara med, jag tänker att du ska vara med på podcasten ett avsnitt där. Bara för att snacka om, jag vet inte, alltså jag vet att vi har nog inte många tjejer som tittar och ser. Men det finns snubbar som också har nya bilder och videor, så att då får du komma in. Oh, wow! Ja. Kolla mig. Han fått som fan. Göteborg. Det här, ja, jag skulle säga, det är nog värd utsikten. Trappor. Inga mer uppförsbackar. Där är toppen. Där är toppen. Johanna ville verkligen ha den här bilden som jag pratade om till er idag. Och vad gör man inte för sin kärlek? Jo, jag kan berätta vad man gör. Man går upp på den största jävla backen i Göteborg. Eller berget, efter man har suttit 4 jävla timmar i biljäveln. Och tränat rygg i morse. Så, jag vill inte höra en enda jävla klaga på hur jag är andfådd. För att när du väger 110 kilo kan du fan återkomma till mig. Jävla rövhåll, fan fler trappor. Och så blåser jag upp på toppen också. Självklart, jag vet, jag måste köpa mig en mix om 12 ljud. Inte 12 ljud, jag vet. 12, vad fan säger man? Luft? Vind? Ja. Jag ser till att lägga resultatet av den här lilla äventyret här någonstans, om ni får se det. Så vi avslutar med att säga tack för att ni tittat på den här weekend i Arvika. Tack för mig. Tack från Johanna. Och tack för Edin som ser till att det kommer att bli en fin avslutning på det här. Tack för den här gången, folk.